Jag står med en nöjd och glad grundare, Hans Ness. Hur har det varit idag? Ja, det har varit fantastiskt. Tänk att få samla en sån kompetent jury för att jobba och bedöma de här produkterna. Jag tycker det är en ynnest, och det känns verkligen som att hela tävlingen och hela vårt sätt att arbeta har kommit ytterligare steg framåt i år. Så jag är jätteglad, trött och jätteglad, men väldigt nöjd. Har vi några självklara vinnare? Nej, jag har aldrig varit så osäker som för nu. Nu ska det bli väldigt spännande att gå hem och summera. För jag vet verkligen inte vem som har vunnit. Men det är ingen som vet här. Ingen som vet vem som har vunnit. Utan vi har två olika jurys, en marknadsjury och en gastronomisk jury som har satt sina poäng. Och nu går jag hem och sammanställer och ser vem som har, hur prispallen ser ut. Det blir väldigt spännande. 27 januari på torget i Nyköping. Då är det prisutdelning. Ja. Då får vi se vilken som har vunnit. Ja. Visst är det kul? Jätteroligt, det är så kul. Det är så roligt.